Hejsan och välkomna till chokladprovning med Anders. Det är avsnitt 234, tror jag att det är. Nu har jag glömt att kolla, dåligt av mig. 234 avsnitt. Idag tänkte jag, vi tar och köper... inne på den vanliga livsmedelsbutiken köper vi choklad. Jag hittade Karl Fatzer. Blåbär och yoghurt. Krisp med mjölkchoklad. Jag vet inte vad det innebär. Blåbär, yoghurt, crisp with milk chocolate. Den här säger att den har... Jag hittar den svenska texten också. Jag kan inte finska. Mjölkchoklad med blåbärs, yoghurt, crisp 3%. Ingredienser mjölk, socker, kakaosmör, kakaomassa, yoghurtpulver, blåbärsjuicekoncentrat, tapiokastärkelse, emulgeringsmedel lecitin och soja, salt, vegetabilisk olja, solros, aromer. Minst 30% kakao i mjölkchokladen. Och sen så hittar jag en 60% i mjölkchoklad med forest fruits, skogsbär. Och i den här står det då kakaomassa, socker, kakaosmör, skogsbärsgranulat, 3,5%. Glukossirap, hallonpuré, björnbärspuré, svartvinbärskoncentrat, blåbärskoncentrat. Det var inte en enda frukt i det. Vasslepulver, mjölk, emulgeringsmedel, sojalecitin, arom. Minst 60% kakao, alltså kakaomassan och kakaosmöret tillsammans. 30-60, mjölkchoklad, ingen mjölk. Blåbär, skogen, skogsbär. Det var det björnbär, svarta vinbär och hallon och blåbär. Jag vet inte liksom, om björn... Björnbär och svarta vinbär växer de i skogen, inte i Sverige. Vi tar och provar dem i alla fall. Tar och tittar på Fatzer. Jag vet inte om det ser så syns det lite bättre. Mjölkchoklad brun. Den här lite lätt ljusa läderfärgen man kan få på vissa typer av läderattachéväskor och så. Vi ser på baksidan ser den ut att vara lite knögglig och det är väl den här blåbärsyoghurtkrispen då. Jag vet inte om man har tagit, det stod ju inte att man hade tagit blåbärsbitar och doppat yoghurt och sen hällt choklad över eller hällt dem i chokladen, inte en aning. Men vi tar och luktar på det. Om ni har köpt sån där naturgodis någon gång så luktar det lite grann så här. Det är den där yoghurt, yoghurtindränkta russin och grejer och så som naturgodis. Lite grann sån doft, lite vanlig mjölkchokladdoft också. En liten surhetsdoft i det hela. Några blåbär känner jag inte och ingen direkt... avancerad kakao. Eller, vi tar och bryter av. Oops. Nu fick vi fläck på gula tröjan. Och så tar vi smaka på den. Kladdig och kletig, med en kemisk blåbärsarom. Som egentligen första smak och första, den går upp i näsan. Det är som damm som går upp i näsan och så har den en liten konstig kemisk, en ester. Det är alltså doftämnen, kolväteföreningar, estrar. Som man kan få till på olika sätt så att de luktar lite olika. De luktar till exempel som hallon eller blåbär eller sån här. Den är nära att den luktar blåbär. Jag känner ingen chokladsmak överhuvudtaget. Fatzer, vanliga mjölkchoklad, var en av mina favoritchoklad när jag var ung.
Den smakar mycket bättre än Marabou tyckte jag, men den smakar ingenting. Den smakar inte ens så. Mitt smakminne säger att det var mer chokladsmak i den. Det här smakar mjölk och socker och någon konstig kemisk. Det kommer en liten syra. När jag biter på den krispen som finns i chokladen, det kommer en liten syra som eventuellt skulle kunna påminna om blåbär, men det blir bara lite unket surt. Så. Och kanske för att det är yoghurt i, men det var ju bara 3%. Det andra är ju andra saker. Så, nej, fullständigt. Alltså, om man vill äta choklad med blåbär, ta köp en 70-80% i choklad. Det står kakao, kakaosmör, socker, ingenting annat. Och så plocka blåbärskogen och mosa ihop det och ät det. Då får ni de rätta smakerna. Det är 0 poäng. Fatser, blåbär med blåbärsyoghurt. Nej, det var inte choklad. 0 poäng. Conamore, 60% forest fruit. Titta på den också då. Mycket mörkare, naturligtvis. Mörkt brun. Lite jordbrun faktiskt. Lite åt det svarta hållet kanske. Ser lite gråaktig ut i sig också i nyansen. Det ser ut att vara saker i här. Det stod ju att det var skogsbärsgranulat som då var gjort på massa olika koncentrat av bär. Så man har väl kört det i någon form av maskinell och industriell produktion, så man får små kulor. Granulat är ju små kulor av något slag. Och så har man fått ner den 60% i kakao. Vi tar och doftar på den här. Det doftar jättemycket. Men vad doftar den? Jag hade ett par tyngdlyftningsdojor när jag tränade tyngdlyftning i många år. Så luktade de inuti. Alltså, det luktade min fotsvett. Med lite magnesium. Jag kan säga, det är lite svartvinbärsdoft, det är lite blåbärsdoft. Men det luktar fotsvett faktiskt. Tennisdojor. Inuti tennisdojor. Inte gummit, utan fotsvetten. Men man kan hitta dragen av svartvinbär och lite blåbär. Jag hittar inga hallon, jag hittar inga björnbär överhuvudtaget. Vi tar då choklad. Nej. Finns inte tillstymmelse då? Nej, det möjligtvis ska det vara torrare den här doften då, trots att det luktar lite stinkare fortsatt. Vi tar och smakar på den. Först finns det en enorm syrlighet som kickar in, och den här skogsbärsgranulaten. Surt, syrligt. Sen efter när chokladen börjar smälta ordentligt så kommer en besk, mörk kaffechoklad smak. Men den känns kletig. Den smälter inte så lätt i munnen. Men granulaten ligger kvar och pumpar ut syra på tungan. Kakon i sig känns lite bäsk, lite nästan överrostad. Och gillar man kaffe, kokkaffe skulle jag säga, fast jag inte dricker kaffe, och kakaopulver, så finns ju den smaken här. Men med skogsbärs, jag vet inte vad det smakar, vad är det för bär? Skulle det vara drottningssylt det här då? Men på slutet är det bara granulaten kvar, så blir det ju syrligt och lite mer syltigt faktiskt. Men oj, en otrolig hetta på slutet ifrån den granulaten när den smälter på tungan. Då känner man att det här är ju så att säga inte rena frukter i sig. Här är det någon form av syra som man har använt för att få till den här granulaten.
Det är säkert citronsyra och den är säkert kemiskt framställd också. Choklad med sin kaffe och kakao smak är väl kanske okej, men den här granulaten tar över början och absolut slutet. Vilket gör att den här chokladen är inte någonting som jag skulle rekommendera att köpa om man vill ha bra chokladsmak tillsammans med bär. Det är bättre att ha färska bär och riva mörk choklad över dem då. Värma, kanske göra en kompott på de färska bären i ugnen och riva choklad över det sista man gör så att det smälter ner lite grann. Då får man en annan typ av smak, kanske en friskare och renare smak också. Den här får, nej, den får 2 av 10. Mycket bäsk, mycket konstig syra eftersmak på den här. Ja, det var allt för idag. Ursäkta att det är tisdag, för igår hade jag födelsedag och då hade jag inte tid att göra sånt här. Utan då firade jag andra saker. Vi syns väl om några veckor så. Hej!